Hetta Uyvansøyron. Og her bor Karl Johan Nilsen. Og han ein av tøymun som stóna og felaði Føroysk Ross í 1988. Og Karl Johan, kví tók du stig til að stóna felaði? Ja, det var såleis at vi har alltid haft ross heima hos okkon, og jeg er ross da jeg var små dronker, og lente her er rossa lente, altså. Så det var en ahus som man fikk fra Spania av. Så da jeg hei Lise og arbeid utenlands og kom heim, da kom jeg i samband vi Leivur Trønd Hansen, og siste av hans har bo i Bø, Jón Jóhansen Bønde. Ja, Leivur, han planta en eka her, bare norra han fire, sa Repta, og jeg kom så prate vi han. Så sier Leivur vi med, du, rossen er her nere, sagt du. Hatta er den gamla føreska rosse. Og han vakte en ahua uimar, og jeg får så kanne det her. Jeg fikk meg så en ammedøtter til det rosse som jeg åtte da jeg var som hadde rongen. Og så tås av Jeun og Leivur og sånne som trøntur og vi ser man og Torstein Holm kollegen som var tannlagnen og sant det, om et her og da man tar seg en føresk ross så ypte det øksel og smultost det ikke mye det føresk ross det til vekk, det så mye blanda i, her ikke føresk ross i sødde folk og jeg sier, det ikke om et her så tog vi ikke halte på disse attene. Så kan du gå fram med utländska ross. Så i Tjejolfjärs, där var det så stater här i Köpenhavn, landsutvalget för hästeavl i Danmark. Vi får så innebära och bänka i på. Och så säger jag, ja men det är så att landskonsulenten för hästeavling i Danmark, han bor annars i Jyllandet, men han är här i det. Så jag lägger myntorna fram, så blir han öjde avhavar. Aldrig hørst om det kan slukt. Han råpa så en som heter Ole Olsen som var eisen en av toppen hun her. Så begynte jeg å fortelle for dem om hvert Lukas Debes i 1602 forslag der skriver og han heter Lukas Debes og så hvert Jens Christian Svabo i 1602 forslag der skriver reise ut i fyrer, og det her bare er lyset av det føreska rosset til ute, det minnet er det islandska, men det er størst, og det er vår øyelige og hekvar, og nøysomt, og tålig. Ja, men altså, det var helt nytt for dem. Hette var sannelig av verst, at det var vøker ross. Så jeg kan holde tid jeg skal gjøre, at vi hjemme i fargen, her trykker folk ikke ordentlig på at dette er en særlig rasa. Tog det skal være hos meg opplanda og så. Ja, men for jeg får det konstatera, sier jeg det så. Takk og stona er fela, så må man prekva feierskap og alt det vi blå røynton og du skal få adressen av tjokken til Landbruksuniversitetet og i Uppsala i Sverige og leieren av Blodgruppslaboratoriet han Eirik Kai Sandberg får adressen av han. Her prater så vi ser her eldre og William Pappa, ikke, og Leivur Trønd, og Jón Jóhansen, og Torstein av Bakkan. Og her kommer så til det, huslige det, at etter kommerne etter Norrstå-hesten, etter Mykjenes-ryssene, etter tog rossene som er åtte svann, som er åtte da jeg var smadranger, og en unger grejen ur Gassadal. Efter kom han att hemmen. Vi tog så stånda och felaje som blev en trymman nämnt sett och Jón och jag och Becka Tjallajvor kom vi och vi sätter oss så smuja vi tökar och så färde vi under arbetet. Det var 13 ross ta i 8,5. Så täckade vi blå rönt. Ta var Atje Morsnesen Gjöralakne. Och han hjälpte oss. Gjöralakne har vi velat gå ur vid oss. Och det kommer så svär att du här står av svenskan vid en preliminär undersökelse har vi inte funnit något tecken på att fär och hästarna ska härstamma från någon ras som tar här var kännskap till.
Hetta var ótrúlegt okkur að fá að vita. Så jeg synes sættene ut av sommer, nå kom jeg fil. Jeg har en trøyrås, ånderås, og så tenker vi blårønter at heimån og leivere i eisen i ånderås. Og da ringte klokken beina ved, at de skilte seg fra hinnen. Så tok fjellet til jeg avgjør at vi arbeider vågjere fra hesen 13 råsen. Hvordan får du det så vågjere? Ja. Så husker vi at vi skulle... Finnkje eina, det kallas eina fenologiska lysing av rossen. Det vil si at gusse ser rosset ut, det utdara av rossen. Og så kom Kai Sandberg i Fimmefors av Vitsjåkon, og han var øylig hodtidsen. Nå var flere ross kommet, og vi var Vitsjå av alle hese rossene. Han kjepte øylig gavan karakter. Han leker mest til at beinene var så utrolig innan rossamål, så tog han om torra letcher, ikke bleider og havner. Du kan stekke at det var som spenkerne og hekkvaner. Og om det er lyte, det minner jeg islandska, og halsen er sin stittre. Hese her lysingene var vi takksam for det, og nå hadde vi det svart bak hvitt. Så tid fink och bara vi präck för det att alltså hade vär kan vi lä för ska rosse. Ja, nämligen. Och det är otroligt. Och ta blev hilden en funter av röntarstöjne. Han gav premier ut här. Och som ross fink och eller flotta premier. Och så stöjla vi för att det blev en rossa skyning i här och det rossa fjörsten i Havnadal. Ta minnes jeg at Daniel Berensen, Jora Lackne, som ta vær færre fra for alder, han kom til min her. Hans her oppgave til å være at rotta opp i sånn vi føreskår rossen, og våre rossene, det var snakk ross her, og få bare det beste. Til å si at han kom og gjelte noen greier. Som et større med å være Daniel Berensen, da kommer han til min og sier, jeg utrolig glæver og takksamer i det. Du, jeg tror selv ikke på at jeg ikke føres til oss langt. Men til etnast, og jeg glæver. Han ikke kappet høyt i alt det seneste. Og det var han glæver for. Faktisk er jeg mjukt av noen reisende, at gjør det. Det føres til oss, har du ikke haft så godt året altså, fra fyrre av? Det første rosset lever nok i skuggan og av tog uslenska. Hvis man skal fære å hava kapprenningar mellom føresk og uslenska eller arabisk ross, man kan ikke tåsa såleis. Trotslig ikke i det kvinneråver og kvinnefeldbølter og så bojar. Men kapprenning mellom føresk ross. Føringar har omgant ui visst rosset. Som der har visst ånder husgjør. Altså lagnan til føreska rossen. Det skulle i nekvombygden en mørsk under, for jeg kunne heve ross, så i sommeren støvende skulle det tværmørsker under, og det var ikke menneskelig å se sammen, for jeg kunne eie et ross. Og så er det det sammeie, man eier i fjellet. Der hadde brukt fire til å ta i torvet skulle det reies, og få til hus, og ta i tære skulle berast av bøyen, og ta i så tøyene skulle breiast, og under høyna. Annars gikk rosset alt året ute. Der ser vi seg enig å ha bruk for rossen, så fer jeg i heen, leide etter, feida til hus, og bruk til det inntil en livet. Så släpper jag det ut att nu tar han nästa ägare sig, nej nu ska jag häva det. Men där huxar han nog inte om vad det skulle då geva rossen om. Så ofta blev det bara på tammatan att det måste ju slänga bönorna. Så häfte man det. Man frambeinade skärma så där kunde gänga igen och inte vara för längt från gården. Så blev det brukt det efter det, og så tar jeg det arbeidet var oppgav, så fikk jeg fotene visst det. Og det er nok så betegnende, men den danske bønden, da han fikk vitjen, så får han ut i stedet og visste
så är stolt lika som var rossen. Så har föringar kallat det här för ross. Stäffi har blivit ett hejursnavn för goda dikter. Så är det här. Det är ett otroligt nirrande navn att geva en man att han är en ross. Det här säger sig inte om kanske om virgenserna. Hvor er det områdende at varvet at det føreskar oss? Ja, nu er døven. Nu tåser man om fjellbrøytene i naturen er varvet. Det er nek djaurasle og nek raser som dødja i her som døven. Da er det jo mista. Da var det jo ikke det arva enleikar som det er tidsje for føreskar oss 1000 år at utvikla, det er iveliva etter vekkri, og steg ut i åndsjenever hjaltam, det er iveliva. Det er det bæra det sterskast, det er iveliva. Det er egenleikande her, det er arvamassen her, det er genen her. Sjålvan må vi varva i det. Det er politikker som er stig om at varva i det, fjølbrøttene. I naturen jo, i middelen kjøver. Hine Beisen som stendt sammen vidt her i Uslensk. Mika som kjøver her, hånden føresk. Må få kjøver først. Flott russa. Flott russa. Hon säger ut i alla väter. Nu kör varje om vi ut i alla väter. Ja, och jag tror. Fäckas sig för en karlaskava. Och fjör. Så jag har ordentligt stått lätt. Öjliga fint. Du ser till månader att han är snitt. Yeah. Och den är sin minne ja. Nästan här. Utkönning och stöttande. Vi är här i Vassöjron. Och här är det så rasande tjatar. Jona Adlaid Olavsdatter. Och två är forskvinna i Fjällan och Föresk Ross. Ja. Arbeidet ditt blir noe spennende i løttene? Ja, vi tar en ekvabalt der i løttene, det er helt sikkert. Og i sommer så er planen for å gjøre noen genkanninger at han først gråser noen. Kanna for gongoløyene og for liter av noen gråser noen. Og her har noen prosjekter som vi marsjer for å gråser noen og få bruksvir til det. Det er å få fall til å sitte hva man kan bruke det først gråser til. Det er... Flöjre som dammar väl är av utländsk gross eller uslensk som ringar oss. Och ta förska som är månande minne få faktiskt inte brukt att säga man har till att det är inkjödliga kappingar och slukt. Vad tål det väl? Det är oavmäntliga tålen. Och det är blöj, rolig. Det är väl äckna till röjning till minne och lättare följt. Det är väl äckna till att dria ting, arbeta. Väl äckna till att kan man säga vara om tog det är så rolig. Till terapi, till så flöjer som brukar tänja och mormor att stressa av. Gå till böten. Jag lärde själva röjan först nästa. Det kunde faktiskt brukas till allt utan bestämda kappinga grejerna som är i förrjön till att det kommer till gångulö. Här är här det utländska fyrimånen. Är det lättare att ha ett först ross än ett utländskt? Det är först rossen är bojligare. Det är minne och du inte letar det minne, kräver minne. Och här är vi bojligare i föring. Länder tål är bättre för oss, det är lättare. Och istället vill man kanske häva rolig ross, alltså som bevägar sig roliga och är det och behärliga vi att göra, så kan det också vara lätt här att det är lärande. Och då får jag att komma, det får ju rossa viner, alltså utanför som kommer hem, så vill jag att det är öliga för en som gör det för ska rossa och höra sövande om dig. Hur ser väverläget för en, hur ser virkörsten för en, hur ser lutet rossna för att det bara var ute och hur är det blivet som det är? Alltså, hur ser vi naturen mynta rossna som vi tar var i det? Och vad det var brukt till? Alltså, hur ser folk lutet för och hur det bruk för rossna när maskinerna kommer? Alltså, om man snackar vid gamla folk och det så har alltid det allra flesta här vankra sövå om ross att fortälja. Och det är stort att höra hur det var brukt. Och så bär jag föräldrarna inte mer. Men hur det brukt att rossa på en dag under att jag och det är ordentligt stort att höra. Hällde du att det förska rossa är undermätt? Det är undermätt. Men jag har alltid att det är flera och flera som ber oss att jag vill göra ut. Hörver inte att jag faktiskt bröjtes. Förr från att jag har törv av maskinen.
Och tar kan man säga att det minkar ju vidare till att akkurat törre bröttes där. Och så har vi en törre värld här folk vill det här vara stor och flott röjningar och till kappingar där. Och jag tycker att han törren har just nu bröttes i samfällande. Och så flyttar vi till att vi vill häva mörde. Mörde ner i hjörn och mörde roligt till att vi får bruk för det. Och i daglig det jag kunde avstressa. Så helt säkert för vi är ju uppe att han först ska rösta någon. Ända mål är att komma upp på ett avgåsthälla. Ja. Hur så gång tar vi tog i arbeten? Man kan säga att det är gånger spärkliga men tryggt. Det är gånger framåt. Vi är nu av en tjej för oss. Och det är att släga en via Deutsche ut. Vi skulle ansa väl efter att öka stånden. Han ska upp på en 200 oss. Är vi kan se att han trycker och inte att Deutsche ut. Alltså inte lika större vandabölkje. Men för att kunna äla med vust. Om det är bestämt vi vill lägga kunna efter. Här skulle komma upp på en 500 oss. Så är det ösningens spårningar som fäller i sätet så här till kvoss så kunde vi komma upp av 200 till tredje stånden, kvoss så kunde vi komma upp av 500 till att kunna få bestämt vidare fram efter åkare att törre vi eller inte. Hva är möjliga att skjuta till? Man kan säga att det är två möjliga man kan arbeta fram emot det. Ta ögonen är kvoss så kunde vi ha förlöjde föreskross i förrjön. Och henne så kan man flytta ut och kvoss så kan man kipa till om så ska vara. Så det trycker stånden alltså. Så vi vill säga att värre han helt enkelt bär ökjumman. Han ska ju värvåta så att det är rönt och att vi tar stora tog i. Har du mest när kan AHO utanlands från FO för skross? Ja, AHO utanlands är här, helt säkert. Och i Danmark och London tatt vi i norra och sin AHO. Det här är AHO i först och främst sila värvåta. Jag hjälper att kunna värvåta. Det är så att följer er och lojter och om vi ser 500 föreslås plus till oss som är framman undan i förrjön. Det är väl rättliga nekvar oss. Så om vi tar också om att folk kan skapa AHA att häva sig rösten, men ber länder till. Alltså, för vi har röst i henan och fjällbröt bit till henan är gott. Alltså att blanda där vi nejt, kolvar, gas och röst är gott för det gräse. Föstlarna som säger så jag ska leva ut till framtiden. Så helt visst att få kipa till så att det bättre bete till sägen. Hej kunna just vinn fyra stånen är först grosson och gott fyra säga halt i förjon. Till ankor flockar och i ankor hövan. Rosten tåller väl över ute. Man ska sjå det hemma ross ut i alla vetren så vill man vi om nu det törre geva sin reka. Lent i ha min rossa att ta gevi i kvanta om vetren. Jag hade tatt vi här som är byggve så jag kan alltid ta rosten in. Om det har vi ringt väver och jag kan lättliga föra och sutsa dig dagligen. Så det är också mer områdande om man väljer att häva ross och hea någon. Det är att du kan fylla vid ross och någon dagligen, att det här var det gott. Det som vi akkurat drömmer er, det är att det ska bli ett inske från bönden att få ross och i hean för att böta omfösslarna till sägen upp av långre sikt. Ross, det är byta gräs och fösslor som säger en inske äter. Och här vi kunde vi göra plats för gräsen att komma upp som sägaren ska häva. Så det är inte nöjligt att minka om oss här till för det om ett ras eller två i färgerna och en hea? Nej, det skulle inte vara nöjligt. Så fyller man vi år för år. Vad tåler här igen? Är det nog till sägen? Hur ser här trövasrosserna? Och det större troblaget nu är att inte löver att flytta ross av landen. Kvart i förra som helt inte utländsk ross med förlaget och i förrjön. Och här tror jag att man manglar en låggava av Östnån. Och Östnån manglar vid att få landsens myndelägare till att godkänna fällaget som skrasättningar myndelägare för förska rosset. Och det som vi har arbetat vid sysslande är att vi har mätt en av skrasättningarkipan i samstad med bönda samtök Östlands. Hända skrasättningarkipan har ut i förrjafångor. Och vid förrjafångor så blir det till att sutja imenska upplysningar och förska rosset. Och nu har det varit sagt att till er och folk utanför förrjar, till dem i Danmark och norra och åker kranna London som har AHA för att få förskrås för att med landa hjälpa till dem. Är det flera? Ja, till en utanlanda som inte är hjälpa och vi har värvet av stånen. Och vi förrjar för en just gräs i den här kipan tjockan så har vi faktiskt passen klar. Det är klara stämplar. Och ta och ta en utflott som börjar. Ta småvis utflott som börjar. Vi kille och vi äter lite och han värver för att trycka, alltså styrka stånen och värvet av stånen. Det är ju våra främsta ändamål. Och kvart är det som manglar?
Det at fællet være godkjent som skrattet myndelagje, og en lovgave av økjennom, som løver utfotninger av rossen som fællet og i følgen. Det en stor brøyding som skal til? Som vi tar finner jeg vite. Hun krever også sintra penken, men ved det her affes så kan det teka 1-2 år, så er det kommet i kjøkkenen. Henda brøydingen får rossene flott ut. Her vi til å ment og være ved stånden, er at folk utenlandet kunne hjelpe oss at alle og økje om tale av føreskolen rossene.